Så där. Ett av de här värdena har tagits bort från det blå här. Vilket har jag tagit bort? Eh, jag har inte tagit bort nian. För jag ser att jag har nio i både det blå och det gröna lådagrammet. Och jag har en tvåa där och där. Jag skulle kunna tänka mig att jag har tagit bort den här tvåan. Och då får jag ut 12 stycken mätvärden kvar. och då har jag Sex stycken i den under halvan 6 stycken i den övre halvan och då får jag medel, förlåt, medianen där mellan 6 och 7 och det ser jag ju att det har jag ju där så det är okej okay att gå från sex till 6 till 6,5 men när jag tittar på den här Q1 då så skulle den hamna mitt emellan 4 och 5 Jag delar den här under halvan av talet i två lika stora delar. och Då skulle medianen på den undre halvan, alltså Q1, ligga vid 4,5. Och Här ser jag att den är 3,5. Alltså det kan den inte göra. Så Jag kan inte ta bort en 2 så där. Sedan tänker jag mig så här. att Vad händer? Om jag tar bort det här mittersta talet, jag tar bort den här sexan. Jag tar bort den. Då får du lika många tal på båda sidor här. Men då ska jag räkna ut medianen här. Den förflyttas ju till det här gröna. Men om jag tar då 5 plus 7 genom två. Får jag fortfarande sex. Alltså så stämmer ju inte den gröna då. Alltså är det inte sexan jag hellre, hellre ska ta bort. Sådär. Nu ska vi se om vi får tillbaka sexan sådär. Så. så jag vill att sexan ska vara kvar. Alltså kan jag inte ta bort sexan utan sexan måste vara kvar här. Och för att då få 6,5 så måste medianen hamna där mellan sexan och sjuan. Och då har jag ju sex stycken tal där. Men jag har sju stycken tal där. Så där, Jag har ett tal för mycket så att det är någon av de här talen som ska tas bort. Det kunde inte vara tvåan. Och sen så ser du att den här Q1 är Lika stor, det är samma. Den är 3,5. Alltså Q1 måste ligga här mellan 3 och 4 Så det måste vara tre tal där och tre tal där. Så det är något av de här talen som måste bort. Det kan inte vara 4 För tar jag bort 4 så blir det inte 3,5 här. Och Det kan inte vara sexan, För om jag tar bort sexan så blir det inte 6,5 där. Så fyran och sexan är fredade. och Då är det alltså någon av de här två femmorna som jag har tagit bort. Så svar. Vilket värde jag har jag tagit bort? Jo, det är värdet 5 som är borttaget. En av de här femmorna, Inte båda. En av dem.